nu kör vi. Det blir la gött. Saltimbocka. Vad var det för konstig knapp? Var det någon sån här jätteviktig knapp? Ja, men det var inspelningsknappen till liksom podden. Det är ju så här med det här, va? Att så nu kommer inte det första intelligenta vi såg med? Nej, utan nu har podden börjat. Och det kommer gå jättebra för podden. För vi kommer göra sömlöst och ingen märker det. Utan nu pratar vi ju liksom bara på så märks det inte. Men det som är en förklaring är att det vi gör nu, det är ju egentligen en livesänd podd, kan man säga. Ja, det kan man säga. Fast vi lagar mat samtidigt. Ja. Och så har det blivit så att vi... så det, på ett sätt är det som är kommentarsfält. Ja, på ett sätt är det den enda podden med kommentarsfält. Och på ett annat sätt så är det ju någon slags vlogg, tvodd. Ja. Det här är liksom en programförklaring, så här är 34 avsnittet. Jag säger hej till Renate och jag säger hej Susi och Lisa som är med oss också här nu. Mm-hmm. Vi pratar alltså om saltimbocca på kyckling. Det kan man göra på lite olika slags kött. Det italienska, det är en typ av gryträtt, kan vi säga, för att förenkla det hela. Och så pratar vi om nyskapande. Vi som jobbar med kultur, vi råkar jätteofta ut för just det här uttrycket med nyskapande, för då står det så här: vill du ha pengar och göra ett projekt, då måste det vara nyskapande. Jag tror att man på sina håll faktiskt har tagit bort det här nyskapande, för att när man frågar då tjänstemän och sådana som beslutar om det här, men vad är nyskapande då, så är det väldigt svårt att sätta fingret på vad som är nyskapande. Ja, men det ligger ju i själva definitionen, för att man vet ju inte riktigt vad det är. På ett sätt betyder det väl något som inte man har sett förut. Ja, precis. Man slår upp det så är det sådär, och det är liksom, man röjer ny väg, det är kreativt, det är liksom sådär. Och det är väl kanon? Är det väl om man gör liksom konst eller sådär, va? Mm. Men det är så många områden som man använder vissa ord som har blivit väldigt använda, alltså som entreprenörskap, nyskapande och så vidare. Man har nästan överanvänt dem, så att man fattar inte riktigt liksom vad är det som förväntas av mig när jag ska vara nyskapande. Alla vet ungefär vad det betyder. Alla vet ungefär, men det är liksom, om man ställer någon och menar grej, ungefär. Hur menar ni då när det ska vara nyskapande? Jag hackar löken nu, det måste vara rätt, va? Det är små tärningar, står det om allting, så att det är nog rätt så bra. Men inte finhackad kanske, utan lite mer tärningsbetonad. Ja. Ja, men för det som kan hända, tycker jag, just i kulturprojektssammanhang är ju liksom att kravet på nyskapandehet kan göra att det blir svårt att ha med gamla erfarenheter. Har man till exempel gjort någonting liknande och vill liksom göra nästa steg, då kan det lätt bli så att det inte framstår som tillräckligt nyskapande. Utan då måste man börja om och göra liksom någonting annat istället. Och sen så, där finns ett problem. Sen känner jag ju lite grann. Men glad att Freddie Mercury-mustaschen är med nu och lagar mat. Men det är väl mer en klassiker. Och det är inte så nyskapande att ha en sån där 70-tals... Nej, det kan man inte säga. Man kan inte säga att det är nyskapande. Man kan inte säga att det är nyskapande. Men vad jag tänker där är ju liksom att om man håller på med... och alltså, gillar klassiker väldigt mycket och vill... föra ut dem till nya unga människor eller ny publik och sådär. Mm. Då kan man ju naturligtvis tvista det och sådär. Men ibland så tycker jag det är så gött att kunna jobba med det som det liksom är. Om man liksom tar ett klassiskt musikstycke, så är det ju inte så att man liksom... Ja, det kan man ju också göra, men det är inte så ofta att man hotar upp eller kräver liksom att ska ni göra en klassisk konsert? Då vill vi att ni tänker nyskapande i förhållande till musiken. Ja, just om det. Den helt och hållet. Det är ju väldigt sällan. Det måste spelas på liksom synt, oj nu det blir lite gråtigt här, synt och punkgitarr liksom, all gammal Mozart. Men det är så konstigt liksom, men det här, man vill göra det lite traditionellt, man tycker det är så himla bra liksom. Så här ser jag ut när jag är ledsen. Ja. Det handlar om tjänster och gentjänster, annars så kan man nog glömma oxfilén. ja, jag förstår. Om man kan göra någon en tjänst så kan man få lite oxfilé, det är perfekt. Okay. Torg Taylor lagar fantastisk mat, absolut. Ja, verkligen. Det får man säga. Han är ju the number one TV-chef. Är det nyskapande eller är det en förändring? Ja, det kan man verkligen, det kan man faktiskt verkligen undra. Nu säger Eva Thur, man kan bli tokig när det blir nytt om det kallas något på engelska, typ storytelling. Ja, precis. Om man säger historieberättande. Vi måste jobba med storytelling. Mm. Då är det liksom, du har någon tagit patent på en sån grej. Det är helt rätt. Det blir nyskapande om man kallar det på engelska. Det är faktiskt sant. En produkt. Kan jag blanda dem här? Ja, det ska ju fräsas tillsammans i en stor gryta. Ja. Är det här... Eller? Ja, jag tror det är så lagom faktiskt. För sen ska det koka med det här tills det är färdigt. Och då är det nog också... Mm. Så det ska inte bli stekyta, utan det ska bli liksom lite morsig sådär. Mm. Och sen ska det koka i vin då. Gott, det är färdigt. Oh. Ja.
Det är sånt som jag tycker är gott. Ja, det är, jag tror att det här är gott. Hoppar in i munnen gott är det. Yep. Saltimbocca. Oh. Nej, men jag håller med om det. Alltså, helt plötsligt så är det något nytt bara för att det heter på engelska. Och så tar man upp. Alltså, jag kan säga så här. Jag, under hela min ungdom så jobbade jag jättemycket med arbetarspel. Och sånt här. Va? Att man jobbade till exempel med fackföreningarna. Eller man jobbade ute någonstans. Jag blev utomhus. Ni gjorde teater. Teater med jättemånga människor som beskrev eller grävde där du står. Sådana projekt. Helt plötsligt så var jag på ett föredrag som hette idag ska vi prata om community teater. Just det. Och jag bara, va? Vad är det för någonting? Ja, det är en väldigt speciell grej. Man jobbar ihop. Och så försöker jag prata stockholmska. Men det var faktiskt ett stockholmsföredrag. Man jobbar ihop med jättemånga människor. Till exempel i en förening, i ett bostadsområde. Jaha, ett arbetarspel eller liksom ett folkspel liksom. Vi kallar det community-spel. Och då kände jag, okej. Det här har jag redan, jag gick ju på det för jag trodde att det var en ny form utav. Men det var det inte, utan det var... Det var nyskapande på ett gammalt sätt. Det var på det engelska sättet. Mm. Det var nytt utav den anledningen. Japp. Vad står här? Magen, du skulle kunna modernisera typ Bernard Nor i skuggan av Marsfjället. För att ta ett exempel. Ja, kanske det va? Ja, men om jag bara hade vetat det är liksom riktigt hejarna. Om jag hade vetat vad det riktigt vad det var. Men jag tror att man kan ta en... Jag tror att det kan, man kan ta en ny take på nästan alla grejer. Alltså på nästan alla berättelser, sagor, pjäser och så vidare. Men ibland kan jag känna att... Det går väldigt... Det är liksom lite kontroversiellt det jag säger nu. Men ibland känns det som att regissören eller den som har gjort om det nästan vill ha sitt namn lite större än den som har skrivit pjäsen. Mm, just det. Som att liksom jag då hade gjort en take på Hamlet och skrivit så här: Maggan Ek, Hamlet. Lite Shakespeare. Skojade inte vi med det där senast vi gjorde en pjäs och, så hette den att den var gjord av Strindberg och Maggan Ek? Ja. Undrar om det framgick att det var ironiskt. Ja. Nej, men alltså... Det vad jag menar är att ibland så kan det bli lite väl bra med den här moderniseringen. Man känner inte alls igen. Och jag kan också tycka så att det var någon gång som det var någon pjäs liksom, nu ska vi göra Hamlet nyskapande. Vad sa Lärtes till dig? Ja, men det var inte den, utan det här var liksom okej, vi säger så här, Helsingör är ett jättestort varuhus. Okay. Och där är Claudius chef då. Mm. Och sen är Hamlet, alltså då känner man, okej, men är det viktigt att vi lägger det liksom i en sån... Varuhusmiljö? Ja, alltså är det, vinner, man ibland måste ju tänka så här, vinner pjäsen någonting på det? Mm. Eller är det de här existentiella frågorna som står i centrum i den här pjäsen? Och kanske ligger på en 1600-talsnivå så vi kan, vi känner inte att det kommer förnära oss, vi drar ner ruggar i den, utan vi kanske lever med i det för att människor har varit likadana under alla tider. Mm, just det. Ibland kan jag tänka så att då blir det på ett sånt någorlunda bekvämt avstånd så att man kan ta in det. Ja. Så men, tänker jag. Men det finns ju också något ball tycker jag med, när det kanske är lite icke-tid eller när någon har gjort liksom en variant som är... Jag säger inte att allt som nej. Alltså, jag är bakåtsträvande är inte jag. Det är du verkligen. Att... Du har gjort många av de mest roliga nyskapande grejerna som jag har liksom sett. Tänk att jag skulle förhandla uppsägning när jag inte hade en aning om vad benämningarna betydde. Nej. Oh. Det låter svårt. Det är klart att det alltid är nytt för någon. Det är lite det. Man kan synka tv-spel med klassisk musik eller tv-spelsmusik spelas klassisk och så vidare. I exempel Malmö Opera gjorde så, nyskapanden, ja, med lite historia, med nyhistoria. Ja, alltså, jag ville säga det här. Var drive-in-konserten på Dramalogen förra helgen något som skulle kunna kallas nyskapande? Ja, alltså om man tar företeelser som drive-in, du vet alla vad det är, konservet eller vad det är, så mixar man det så här, och sen plötsligt sänder man också ut det till hela världen. Man har ett kommentarsfält, det är rätt nyskapande. Ja. Även om beståndsdelarna kanske är gamla, så när man får ihop det till något nytt då kan man ju anse det att det är kreativt. Alltså man tar två saker och lägger ihop dem till en tredje på något sätt. Tycker jag i alla fall. Det är ju... Men man kan väl säga, det som var med den, det var väl att den var ju absolut nyskapande på det sättet att den inte har gjort så mycket i faggorna. Liksom. Men och, Bernard så det var Nord, ju på min mig, jag måste slå upp det sen. Bernard Nord, en bok om Bernard Nord. Håkan, jag ska kolla. Mm.
Det var liksom en ny twist på något sätt, ja, i alla fall för oss och i den här kontexten. Man tar lite grejer, så skramlar man ihop det och så ger man. Liksom. Ja, det är... Men visst måste det ha gjorts drive-in-konserter här i världen. Liksom. Men det drive-in-bio var... i USA och sådär. Liksom, men för oss och här var det ju supernytt. Liksom. Och det är ju också det här med att nu när det är corona och så, att man får komma på lite nya grejer. Liksom. Det är också rätt så kul, va? Ja, vad gör vi nu med dessa? Jo, nu ska jag säga, jag köpte ju fel och det kollade ut så noga. Så det ska ju egentligen vara, ni vet, en sån här kycklingfilé som man ska skära så det ska bli en fjäril. Men de här var redan skurna. Okay. Så att då får man lägga dem som en fjäril. Och sen ska man lägga några såna här blad. Mm. Två blad på varje, säger Tarek. Men vi har så små blad. Ja. Så kan vi lägga tre på varje. Klapp. Men sen fattar inte jag vad han skriver här. Han skriver så här. Vik ut filén. Så. Ja. Ja. Lägg två salviablad på varje kycklingfilé. Jaha, på varje kycklingfilé. Jaha, uppe på kanske då. Ja, men den är väl utvikt. Och så täck med en skiva parmesan. Just det. Nej, men jag... Alltså här är filén. Ja, och så har man delat den så. Ja, den är skuren så. Den så, är, ja. Du, där får man men vadå, lägg så på två på varje filé. Hur menar han då? Och sen, men så står det så här. Börja stek med skinksidan neråt. Ja. Betyder det att man lägger, man lägger två där? Som man bränner som en macka liksom. Och sen så, och så lägger man en skinkan ovanpå. Mm, det tror jag. Alltså, det står, lägg. Men man lägger salviablad och dytt. Och vadå? Ja, men det står att lägg skinksidan nederst när du steker. Ja, det är väl bara... Jo, men... Skinkan är som en ost. Man ska lägga ihop de här två. Tror du? Men varför står det annars som en fjäril? Du skär upp den som en fjäril. Ja, men det är väl bara för att den ska bli platt, liksom. Tunn. Den här är ju redan skuren. Vi får gå på dennas skuren. Åh, det kommer bli helt fel i och med att den redan är skuren. Nej. Det kommer gå jättebra. Typiskt. Vi gör så här. Vi gör dem lite mindre bara. Vi tar skinkan och gör lite mindre. Vi tar lite sån här. Så. Och så liksom lägger man... Inte för mycket det då. Wow. Så det räcker. Gott ju. Ja. Och så skinka. Det måste väl vara så här. Så. Ja. Ja. Men nu ska den ju... Nu ska den fastna där. Man ska ju också sen så här. Är det så här man ska göra då, eller? Mm. Är det så? Ja, det... Men sen ska man ju doppa den i mjöl och steka den. Ja, men det är väl bra. Då fastnar ju skinkan. Okej, då kan du göra färdigt dem då. Och sen ska man steka dem. Och sen så ska man lägga i dem. Och sen ska det steka en liten stund till. Och sen ska man lägga på vin. Och sen ska det koka. Kolla kommentarsfältet. Det är kanske någon som... Kanske vi vill säga, jag kommer i taxi. Det är helt fel. Hur ser jag? Minns när jag pratade med pappa född 1906 och förstod hur radikala de var då. Ja. Och vi har lärt oss att tänka lite kreativt nu när det är nyskapande, när det är corona. Ja. Tandpetare. Men hur, vad menar du? Jaha, för att hålla skinkan på plats. Så inte den rymmer. Okej. Okay. Men jag... ja. Oh, det här. Om vi ska panera in det. Det här nu? Jag ser det, jag fattar. Saltimbocka. Det här var ju helt fel. Jag skulle inte gjort så här. Nej, men vadå? Det har blivit fel. Ja, skitsamt. Skit i det. Nu kör vi bara. Det är inget skinn på Håkan. Så det är det som... Tarek, vad kan han egentligen? Va? Vi gör så här. Bernhard Nordböckerna. Jag ska hålla ut. Nej, men alltså att man skinnsidan ju, på Bernhard Nordböckerna. Vad jag menar, precis som Eva Tore säger att hennes pappa då, att de var radikala. Då var det ju liksom också lite tufft och farligt att vara radikal på ett sätt. Mm. Det var det ju. Men det var ju mycket mer som Vitryssland då, så att säga. Ju. Nej, alltså. Men jag har med roluppfattningar och allt möjligt. Sånt där var ju mycket, liksom, mycket hårdare. 1906, herregud. Det var ju innan allt hände ju. Alltså, ja, precis. Tänk vilken resa att ha varit med på hela 1900-talet. Liksom. Ja, visst, det är ju, absolut. Det är ju helt otroligt egentligen. Absolut. När man tänker på den... Liksom, vilken förändring. Men det är ju det här som är så idag. Kan det ju kännas att man är... Att man vill liksom vara nyskapande eller liksom man vill slåss och sådär. Men att man boxas med en gardin, det har vi pratat om innan. Man får liksom inget motstånd. Man vet inte om det... Är det någon som är där bakom som inte tycker så här nu? Eller vad händer? Det är bara, liksom, bara fladdrar lite grann. Det är svårt tycker jag. Men finns det också något som är i... Jag tänker ibland att man måste också omskapa lite av sina... Om man tänker på liksom 1906 så att säga. Och det där att man liksom kämpat sina rättigheter och hur ska det... Liksom sådär. Så måste man också...
omformulera, omskapa lite grann vad drömmarna är på något sätt. För att det finns ju... Nej, men, det här blir ju en jättelång och märklig... Man har alltid slagit för liksom arbetsrätten till exempel. Och hur det ska liksom... 8 timmars arbetsdag, ja, exakt. Semester, socialt skyddsnät. Exakt. Och det är ju jättebra. Men nu liksom facear vi ju en ny problematik där liksom en stor del av de som jobbar i samhället är någon slags frilansare. Plötsligt, vilket betyder att de inte har några som helst skyddsnät utan förväntas... Nej. Liksom fakturera mycket och ta hand om sig själva och skulle klara det. Och det är ju liksom ett sätt att... Inte så många rättigheter och inte så många skyldigheter. Nej, exakt. Vilket ju är... Det är ju liksom en helt ny... Alltså därför måste vi kanske fundera på... Alltså det kanske inte bara är liksom framåt på det sättet utan vi kanske måste hitta liksom fler vinklar på hur det här ska gå till. Liksom. För att man ska kunna... Annars har vi ju plötsligt liksom en arbetsmarknad med fastanställda, en arbetsmarknad med frilansare och en svart arbetsmarknad. Men en sak som jag tycker är konstig är liksom att förr så var det ju folk mycket anställda och inte frilans. Och då fanns det liksom två människor som jobbade på kulturförvaltningarna och sådär. Idag finns det ju 35-40 stycken eller ännu fler. Jo visst. Alltså du menar tjänstemän som är administrativa? Ja. På en region till exempel? Mm. Hur kan det då vara att det har blivit jättemånga fler tjänstemän i förvaltning? Och ännu, alltså många fria utanför. Nej, det, jag vet inte. Det är ju liksom... Kanske görs det mer kultur än någonsin. Nu kan du säga, nej det gör det inte. Nej det gör det inte. Ja, man vet inte. Jaha, Vivi kommer inte ikväll. Hon har aldrig gjort hoppa in i munnen. Nej, och det har inte vi heller, Vivi. Va? Det är därför det har blivit så himla konstigt nu. Men jag tror ändå att men det här, liksom, det känns ju ändå som en safe rätt. Kyckling, parmaskinka, ja, lite kryddor och gott och liksom lite grönsaker. Och sen så ska det koka i vitt vin. Och så. Alltså det känns ju som en god italiensk rätt. Liksom. Ja. Det känns lite mer somrig kanske. Nu känns det ju väldigt mörkt ute och regnar och vi är elda i spisen. Och sådär. Men skit i det. Vi får... Ja, det är ju också mysigt liksom. Det kommer gå bra. Nyskapande är med ett sätt att bjuda in till digitala möten. Dels i ett hem och dels ute i samhället. Vi försöker vara det. Alltså, kanske inte så nyskapande men i alla fall bussiga. För att vi försöker inte vara strama. Men då kommer vi till något intressant. För det är ju nyskapande för oss. Eller vad man ska säga. Alltså, även det har ju naturligtvis folk gjort på massa sätt. Ja, såklart. Hela tiden hur länge som helst. Och sådär. Det är ju inte, det är liksom inget nytt under solen. Men Nej. Det är ju... För oss har det ju varit en stor skillnad. Apropå det vi började prata om då med pandemigrejen. Liksom, så har ju den inneburit för dig och mig att vi har börjat liksom omskapa oss. Eller liksom jobba i liksom fler... Ja, men vi vill ju vana vid att träffa folk, prata med folk, vara med folk, göra kultur. Och så kan man inte det. Nej. Och nu har vi ju en sån härlig, liksom, både på Elva-kaffet och detta, så här community med människor som vi kan prata med och bryta åsikter med och liksom ha... Så det är ju precis lika kul för oss. Liksom. Ja, verkligen. Verkligen. Det är roligare kanske, jag vet inte. Det det kan hända att vi har roligast av alla. Jag misstänker nästan det. Ja, det är möjligt. Men jag tycker det här är en härlig form av umgänge. Nu när vi inte kan göra på ett annat sätt. Ja, det är grymt. Jag trivs jättebra med det här faktiskt, måste jag säga. Det är väldigt kul. Ja. Kul för oss. De blir allt tunnare, de här. Idag är det ju tvärtom då man bara ser till sig själv allt mer. Ja, men det blir ju så, Håkan, också om man är frilans och sådär. Så då slåss man ju bara för att man ska kunna överleva och så. Och i konkurrens med andra ju såklart, ifall man inte har ett fast jobb, om man säger så. Ja. Men plus... Alltså, finns det mer parmaskinka? Nej, jag tror det räcker med dem där nu. Alltså det är bara du och jag som ska... Aha, de här 900 kycklingfiléerna, det räcker med dem. Nej, men annars brukar de ju vara tjockare när man har... Ja, men vi har det så. Vi kokar det sen till hundarna kanske. Det blir kanon. Vi ställer det här borta. De kan också få lite gott att äta sen. Ska vi... Du sa något om panera. Ja, de ska bara vändas i mjöl faktiskt, de här. Så det blir inte såna här dubbelpaneringar och sånt. Nej. Men du, jag tror ändå så här. Jag hämtar lite smör. Jag tror ändå man ska steka dem där lite grann först. Ja. Det är väl kanon. Ja, nu alltså blev det ju inte så vattnande när jag gick och tvättade händerna här, men... Här kanske man skulle liksom kunna göra utan så mycket recept, men... Alltså smöret ska inte få färg.
Smöret ska inte på färg. Vänta lite. Pastan kan lökblekas i små tärningar. Nej, de ska stekas. Och sen ska man ta de finhackade grönsakerna efter det. Ja. Okej, okay. Nej men då så. Ska vi mjöla de där Peter nu då, eller? Har du satt dig där nere nu? Nej, men jag ska bara läsa här. Johan Engman har skrivit väldigt roligt. Väldigt bra fredagsgrej klockan 19, tack. Inte grej, ni fattar. Nej. Vad gör ni för nu? Johan Engman, du verkar vara i högform. Ja, du verkar vara i högform. Fan vad kul alltså. Ja. Nej, men vad jag tycker är roligt med det här, det är ju att innan har vi ju gjort, när vi började med det här, det är rätt länge sedan nu ju. Så spelade vi ju in de här programmen innan och la ut dem på fredagen. Så det kunde ju vara liksom vilken dag som helst. Och då kunde vi bara gå här och snacka utan att bli emotsagda, utan att någon tyckte något annat. Men det var ju inte riktigt lika roligt. Nej, det var inte riktigt lika roligt. Jag tycker det känns roligare nu när vi kan. Ja, det är väldigt roligt. När vi kan prata om nyskapande. Oh. Jag kan säga så här, jag har börjat och när folk säger så här, igår så hade Peter och jag liksom en liten gala här i Laholm. Vi hostade en sån här guld after work grej. Det var väldigt kul. Mm. Och då frågade jag de här som sitter i jury och så där, att vad betyder nu entreprenör igen? Vad betyder nu nyskapande? Vad betyder nu de här olika orden? För att jag vill att vi, alltså också när vi är ute och har seminarier och så där, och det sitter mycket människor, så jaha, nu kommer vi till det här ordet igen. Vad har ni för relation till det här? Vi slänger oss med massa ord som, om vi är 50 människor i ett rum så har ju i alla fall säkert 20 olika betydelser utav det ordet när vi pratar. Det är som liksom bäddat för missförstånd. När vi tycker att vi liksom har olika. Och vi laddar väl, de är naturligtvis olika också och de värderar dem ju olika såklart. Men de här rackarna är ju till och med så att det är lite oklart vad de betyder kanske. Men vad gör ni för nyskapande nu för tiden? inte det kanske alla vet eller ser. Nej, precis. Alltså, jag kan säga att cyniska, det håller jag med Håkan. Det kanske inte är det att man är själv, man är cynisk liksom, på ett annat sätt. Och det, så kanske det är. Vi är inte kollektiva längre. Vi tänker inte solidariskt. Vi pratar inte om solidaritet och sånt längre. Det är ett förlegat ord. Jag brukar plocka fram det ibland och då säger folk, vad betyder det? Ja, det säger de inte, för man brukar aldrig fråga vad det betyder, men solidaritet. Oj, är det anar jag ett annat fredagsprat. Solidaritet, det stora solidaritetsavsnittet. Ja, det är möjligt. Men jag tycker att jag håller med Håkan där, att det pratas alldeles för lite om det. Mm. Vad gör vi för nyskapande nu för tiden förutom detta här, Peter, då? Ja, vi. Jo, jag kan säga en sak med tanke på det här nu. Vi ska ju börja nu, Peter och jag, med ja, något annat grej än detta. Det här är faktiskt väldigt kul. Det är kul. Absolut inte nyskapande. Det är nyskapande för att det är liksom egentligen stenåldersgrej. Va? Just det. Och det är det att vi nu inom kort, inom kanske 2 veckor eller sådär, ska börja sända radio. Ni hörde rätt. Alltså vanlig radio på en megahertz, va? Och då finns det en närradio här i Halmstad som nu kommer bli starkare och kunna ta hela södra Halland på 88,6 megahertz. Och det är för att väldigt många människor som är äldre sitter ensamma. Otroligt ensamma. Och då ska vi börja jobba med att sända radio för människor som är mellan 80 och 90 år. Alltså där målgruppen. Sen alltså vi ska göra radio för de urgamla. Ja, men sen kan ju fler människor lyssna. Ja, naturligtvis. Peter ska prata mer långsamt. Och vi ska liksom, ja, jag ska tala långsamt. Ja, vi behöver inte byta dialekt, men naturligt. Du kan prata långsamt. Ja, det ska inte vara så mycket musik och det ska inte vara så uppskruvat som det är i P3 till exempel. Så vi har fått det här uppdraget, Peter och jag, nu att vi ska. Och det känns ju inte så nyskapande. Men känner nyskapande för oss för att jo, men det finns gammal något företeelse i helt nya kläder. Ja, men det är ju på något sätt nyskapande på det sättet att man faktiskt ska sikta mot, alltså, de som inte kan komma åt internet, de som är liksom utanför på det sättet, digitalt utanför, ja, de kan ratta in det på sin radio. Ja, jag tycker att det är en så himla fin ja, det är idé. Det. Liksom. Det är det. Det är det. Nu ska vi se, nu steker du dem där med skinksidan neråt, ja. I inte för hög värme. Jag steker dem som Torek har sagt. Ja, det är jättebra. Jag försöker ju berätta och ja, lära mig. Jag har inte så mycket berätta. Men jag tycker att det var spännande. Jag tror bara det är vi som gör den här. Jag tror inte det är någon kokolong idag på den här. Alla äter ju sån här jättegod mat idag. Ja, men jag tror att vi också kommer att äta gott runt det. Ja, jag hoppas det. Flyger in i munnen. Nam, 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 nam.
Jag kan steka de här, så kan du väl se vad vi har för... Jag kan ta den, så slipper du slåss med. Vad vi har för åsikter på, de här, på det här fältet. Mm. Det är ju... Jag skulle också vilja fråga dig, Maggan Ek, då. Som du kan fundera på medan du steker den. Ja. Vad är liksom det mest nyskapande du har gjort? Om man kan uttrycka det så. Har du liksom en... Minns du något, någon liksom där du kände att du träffade en jävla gång? Ja, det, jag tror jag vet en grej. Och det var den här botten i mig, botten i andra. Och det var ju, en pjäs. Mm, mm. Eller en lösligt sammanhållen pjäs. Som grundade sig liksom på Ekelöfs poesi, då, dikten. Och jag tror på den ensamma människan och den, va. Och då jobbade Peter och jag, det här är jättelänge sedan, i 15 år sedan, va? Något sånt där. Och då jobbade jag med projektioner. Och det var väldigt ovanligt på den här tiden. Vi jobbade med projektorer på olika sätt. Mm. Och sen så hade vi en ensemble som var, där medlemmarna var mellan, jag tror, 17 år och 92. Och det var allt möjligt. Det var liksom breakdance. Och det var, alltså det var en sån, jag tyckte det kändes nytt. Det kändes fräscht och härligt. Och det kändes som att alla vann lite nya insikter genom att vara med i det här projektet. I och med att det var så olika åldrar. Ja. Och på ett sånt... jag tyckte det kändes nyskapande i alla fall. När vi, det kanske inte låter så nu, men då, då tyckte jag det kändes härligt fräscht. Mm, mm. Ja, men det var jävligt coolt. Jag kommer ihåg att det var på många sätt... sätt som var ogjort. Och det var det också i lite olika nivåer. Det är kanske det som är just teatermässigt. Så är det ju främst när det behöver liksom vara nyskapande med mer än en grej. Alltså, eller det, om mer än en sak kan vara nya. Som att det är så stor åldersskillnad i ensemblen. Man projicerar på kylskåp och man projicerar... Ja, visst, vi projicerar på kylskåp. Mm, men sen så gjorde vi också pjäser av Åke Hodell. Jag vet inte om ni känner till Åke Hodell. Det var ju en absolut, alltså en gigant inom en avantgarde och nyskapande i Sverige, poet. Ja. Som först hade varit stridspilot, ramlat ner och krympt 12 cm och sen började skriva dikter. Han har skrivit många radiopjäser och vi bestämde oss för att sätta upp dem på scenen och göra dem till teater istället. Scenisteater. Ja. Han är ju död nu, Åke Hodell, men då levde hans änka som kom ner och var jätteglad att vi tog upp det här. Hon kände det så nytt och härligt och hon kom och läste ur sina egna dikter. Och för oss som är lite avantgarde-konst så måste jag säga att men det kändes ju fantastiskt. Alltså. Men det var väl både nyskapande och en klassiker på något konstigt sätt. Ja, men det hade ju aldrig satts på scen. Nej, just det. Det var ju det som var grejen. Det var radiogrejer. Så det var... Du, Kerstin Bergman säger att hon kokar långa och behöver höra hur man gör. Ja, men Kerstin... nu steker vi med skinnsidan neråt. Ja. Och vi har inte börjat med de här grönsaksgrejerna än. Utan... Alltså, vi har ju tagit skinksidan neråt då. På de här kycklingfiléerna och så lagt såna salviablad i då. Susanne Svensson säger att Tarek säger skinnsidan. Men vi har inget skinn. Nej, det är inget så vi säger skinksidan. Ja, det är inget skinn alltså. Utan, och det har inte Tarek heller, utan man ska ha parmaskinka liksom och lägga på. Ja, istället för skinn då på något sätt, på ena sidan. Så blir det liksom. Ja. Och nu ska de steka, och nu är det så många här, sen ska ju de här grönsakerna i då. Och sen ska det ju koka ihop på något sätt. Ja. De är så tunna våra här. Så att ni andra som gör det här så behöver nog koka lite längre, tror jag. Just det. Johan Engman säger att Ekot har en teknisk lösning som gör att det som läses hörs långsammare. Ja. Han menar att vi får köpa in den funktionen till mig. Så att så någon ska höra vad jag säger. Ja. Jag måste säga att jag tycker det är ett oskick. Jag undrar var det kommer ifrån. Det där med att folk har börjat prata så in i hundan snabbt, va? Så att det är precis som att man känner att man blir kvävd och inte ska få säga det man vill. Så man pratar så jättesnabbt. Så att man rusar in och så pratar man. Och alla bara, vad säger du för någonting? Vad pratar du om? Ja. Och då säger folk, du börjar bli gammal. Nej, det handlar inte om det. Det handlar om att man pratar alldeles för snabbt, va? Ja. Och det, men vi har ju... om man lyssnar på talböcker och sånt där så kan man ju också få det i en lite lägre hastighet om man trycker på det. Men det är svårt att lösa, tror jag, i FM-nätet. Om vi inte helt enkelt ska spela in mig
och pitcha ner. Ja, men mig. Du kan väl gå tillbaka så. Till hur du var för 10 eftertänksam, år sedan. Långsam, ja. Lugn. Det här men är ändå härlig. Det här är ju de senaste åren du har börjat prata så snabbt. Ja, du säger det. Det är, Vi får se. Det här ska nog gå. Tagga ner helt enkelt. Mm. Ja. Vad gör jag nu? Ja, nu, alltså. Det här är ju ingen jättesvår rätt, tycker jag det verkar som. Nej. Jag tycker liksom att man kryddar på lite. Ja. Kerstin, jag lägger på lite salt och peppar. Det står där att man kan ha på, va? Maggan tar salt och peppar. Jag sätter mig här lite då. Det blir alldeles möjligt. Så lite salt och lite vitpeppar brukar jag använda. Ja, ja Maggan. Och alla utfyllnadsläten, ja. Säger Anneli. Ja. Håller med. Det är för man vill hålla tråden, va? Jag måste säga, ja, eller hålla ordet. Hålla ordet. Så att ingen annan kan komma in. Och det är nej. 90%, nästan 100% nej. Män bara som gör det. Ja. Kvinnor har inte tid att sitta så. Jaha. Ska vi se, vad heter det nu? Vad heter det nu? Alltså det är ju, det är inte nyskapande, det har funnits. Ja. Det är kanske lika vanligt som, jag inställer med föregående talare. Det hör man inte så ofta nu, men förr så hörde man mycket det. Mm. Tänk på det, Peter. Ja. Jag ska tänka på det. Du använder ju sådana lite. Varför gör du det? Är det för att du liksom har glömt vad du ska säga? Nej, men jag är ju inte alls så snabb i hjärnan som du är. Och nu när jag har börjat prata så fort också, va? Det tar ju slut hela tiden. Ja, men det är ju helt idiotiskt då. Om man glömmer vad man ska säga. Jo, och så men, pratar man så jättesnabbt. Om jag pratar långsamt så kommer det ju bli ännu mer så i alla fall. Jag kan liksom inte tänka, alltså jag vet ju inte vad som ska komma ut, va? Jag kan liksom inte tänka för. Vet du inte vad som ska komma ut när du nej, börjar inte prata? Inte en chans. Utan det är mer att man liksom pratar nu och så blir det liksom vad det blir. Tänker du, vet du i förväg vad du kommer säga? Nej, men jag har ju formulerat upp en tes som jag kommer att presentera såklart. Jag undrar om jag öppnar munnen nu, vad som kommer att komma ut. Jo, men det låter ju i och för sig väldigt nyskapande, men det låter ju också helt... Ja, men det här, man faktiskt... skulle stå framför en massa folk och säga, hej, idag ska jag prata lite över ämnet. Och så vet inte jag vad som... Det är ju helt förrutt. Du vet inte vad som kommer ut när du börjar prata. Du kan inte mena detta på nej, men jag har tänkt på det här faktiskt mycket i förhållande till dig. För du, jag tycker du har så himla lång och skarp. Liksom. Jag får en känsla av att du vet har många ords liksom, headroom på något sätt. Jag tror att jag har kanske 2 ords headroom och du kanske har 40 eller sådär. Headroom, vad betyder det? Nej, men det betyder om man till exempel ska sända någonting på internet. Va? Då är det så att då trycker man på play och sen så... är det liksom 10 sekunder som skickas iväg till datorn så att den ska liksom, om det blir hack i internet då kan den liksom tugga i sig lite av de där sekunderna så att inte det ska hacka hemma hos människor. Det finns liksom en förskjutning. Och jag tror att du har en lång sån, alltså att du vet långt i förväg vad du ska säga, mycket. Medan jag liksom kämpar för min överlevnad. Jag liksom simmar med vattenytan ända upp till, jag gör så gott jag kan. Så. Lotta säger, mamma är king på att prata, övat och på att vara säker på sin tanke och sträckan till ord. Ja, jag håller med om det. Att prata är ju som att spela schack, va? Man kan ju tänka ungefär, det har ju den här människan framför mig, vi pratar om detta, vi ska nå dit tillsammans, helst ska vi förstå ungefär varandra. Mm. Eftersom jag vet att jättemycket kommer att falla bort på vägen. Mm. Så lägger mig mycket vind om att prata tydligt. Mm. Bokstavera ibland, nej inte riktigt. Men i alla fall, hålla rösten på olika lägen så att det är intressant det man säger hela tiden. Uh-huh. Hålla ögonkontakten. Då kan inte man hålla ögonkontakten och så var paniken i ögonen. Ja, och då är den andra människa som ska ta emot det. Tänk, ska jag kasta in någonting nu eller vad ska jag göra för någonting? Nu ska vi se. Folk säger jätteroliga saker här i Eva säger att vi är så rädda för tystnad. Ja. Lotta säger att hon är mycket, det märker hon när hon har pratat på radio, och att det inte är hennes stoltaste grej. Susanne Svensson säger att det är intuitivt prat. Det skulle jag säga att jag tror att jag håller på med. Och Josefin Johansson säger att hon är också jätteofta när hon är på scen vid micken, när det är jag som ansvarar för vart vi ska. Just det.
Johan Engman säger, vad sa Maggan? Märk ord eller lyft ord eller vad sa du? Det var bra. Och sen säger han, gud jag sa inget om dig Peter. Jag är inte alls arg på dig Johan Engman, jag tycker mycket om det. Det är alltid superokej. Nej, jag vet inte riktigt vad jag sa det här faktiskt, Johan. I'm sorry. Vi får gå tillbaka sen och kolla. Ja, men det här tycker jag är intressant. För att jag tror att det skiljer oss. Men det är kanske för att jag gillar så mycket att gräva i våra liksom, likheter och skillnader. Det. Men att prata... Alltså, så, grejen är den att för att prata måste man ju öva sig att prata. Och man måste veta vad man ska säga. Man kan inte bara gå in och säga någonting som någon annan redan har sagt, men omformulera det lite för att man vill säga någonting. Det är typiskt manligt också. Kommer nya grejer till samtalsbordet. En gör så gott den kan. Nej, det är inte sant. Och då är det bättre att inte säga någonting. Okay. För att då framstår man i alla fall som intelligent tills man börjar prata. Det är ju det, va? Då kommer det här sammanhanget bli jättetråkigt om jag bara ska vara tyst. Nej, men... det kommer inte gå. Du fattar precis vad jag menar. Jo, men jag fattar vad du menar. Och det är klart att det är så på något sätt. Men jag tror ändå, jag tycker att jag ändå bidrar. Fast jag gör det liksom inte så, du är ju kingen och jag är liksom queenen då. Jag får liksom skjuta på lite bara, skoja lite bredvid. Det är väl som det är. Det är inte heller så bra alltid. Jaså. Faktiskt. Skoja lite bredvid är inte heller så bra ibland. Men... det här är fingerspitzgefühl eller vad heter det, kan heta. När man pratar, tycker jag. Fingertoppskänsla. Ja, det måste man, måste man ha. Johan Engman undrar, kan gamla konstnärer vara nyskapande för att jag upptäckte det nu? Menar du, jag tolkar det Johan som att du menar att någon annan har gjort något för och så nu kom man själv dit och... alltså man gör något som någon annan har gjort. Men man är nyskapande i sin egen process liksom. Ja... det låter ju inte supernyskapande, om det är så ju, du menar. Det låter ju som Odd Nerdrum i Norge. Jag hyser den största respekt för honom. Han målar som Rubens. Han använder sig, och det är ingen som gör det idag, för det är ingen som kan det. Och det är ingen som orkar hålla på så länge som han gör. Men jag kan tycka på ett sätt att är man ensam om den grejen, i alla fall här uppe i norra Europa, eller, då, det finns ju säkert många som kan det här i Italien och så. Men om man är ensam om det här uppe liksom, och gör det, det känns lite nyskapande för mig faktiskt. Jag vet, för att jag gillar det. Väl på många, alltså, han är väl grym ju. Han är grym ju. Anneli säger, karbonpapper i käften är vanligt. Alltså att ja, man bara repeterar. Man bara repeterar, ja. För att, och glöm inte bort mig, jag är också här i det här rummet. Jag vill också säga något, men jag säger samma sak. Det är därför alla möten blir så långa och därför är det så bra nu när vi har alla mötena på... Teams eller Zoom, det är en underbar värld jag lever i just nu. Men det är faktiskt sant, det är lite svårare att göra upprepningar i ett sånt chattfönster. Ja, för det framstår liksom lite mer i sin idiotiskt putighet. Idiotiskt framstår det som. Även nu gjorde jag en karbonpappersgrej här, märkte jag. Synd. Typiskt. Titta här med. Nu. Nu är Kerstin, har alla grönsaker, jag har lite för liten panna tror jag, men jag har alla grönsakerna här nu under här. De har inte blivit brända utan de har blivit lite blanka. Kycklingar är jättesnygga. Mm. Och sen liksom... så, nu tar jag sån här matlagningsvin här gången. Nu ska det hälla på det här vinet. Ja. Och nu ska det stå här och koka. Och jag tror att i vårt fall som har så tunna kycklingfiléer inte så tror jag länge. Inte att det är någon fara att de inte skulle bli färdiga. Jag tror det är mer grönsakerna som blir lite mer mjuka. Mm. Så nu ska det ju stå här och gona sig i det här, i det här vinet. Mm. Och sen så kommer vi då ha, då kan man ha då potatis... gnocchi, gnocchi, eller just hur du nu vill uttala det. Mm. Vi kommer ha ris. Vi tycker det var lite lättare här än att börja med gnocchi nu. Men om man är liksom en ambitiös matlagare och har gott självförtroende i den här... och är snabb på gnocchi. Ja, då gör man ju det. Om man är lite torrig så gör man ju det. Kerstin, tacka här. Och Eva Skog säger, nytänkande för mig att jag gör något som är utanför min comfort zone. Ja. Det är ju... Men en sak tycker jag är att nyskapa sig själv. För det tycker jag man ska göra. Alltså att man kanske provar på saker man inte riktigt 100% vet att man kan. Mm. Då nyskapar man ju sig själv och sin myten om sig själv och det som folk uppfattar om en. Och, eller att man försöker vara på ett lite annat sätt än vad man var innan. Men alltså... Du är ju, tycker jag, ett roligt exempel på någon som måste ha gjort det jättemånga. Du behärskar ju väldigt många olika liksom, discipliner, tekniker på något sätt.
Du är liksom regissör, du har skrivit manus, du målar tavlor, du kan skulptera. Jag älskar konst ju, det är därför. Ja, just det. Det jag älskar konst, jag vill omfatta så många, liksom, göra så gott jag kan på massa olika områden. Och sen vill jag inte stelna heller, liksom. Jag vill inte... Mm. Alltså det är precis som någon säger så här, du är så gammal nu, då är du så här. Eller nu är dina barn vuxna, då är du så här. Eller nu har du fått barnbarn, nu är du så här. Mm, det är liksom, det är ju skräck för mig att... Alltså jag vill ju gärna ha barnbarn, inte det. Men det kan ju inte bli så att man då är man mormor hela livet sen. Liksom. Det är ju bara en grej. Mamma är en grej, mormor är en grej, fru är en grej. Alltså, regissör är en grej. Det är många... Mm. Den här kvinnan, jag har kommit tillbaka till det, för det var hon som fick en sån jättehög post på FN. Hon var över 60 år och hon fick det. Och reportern säger så här, hur känns det nu att du måste åka ifrån dina barnbarn i Sverige och ta det här jobbet? Det hade man aldrig frågat en man till exempel. Ja, just det. Hon skulle, liksom hon skulle bara... ut och möta ett helt nytt liv och så alltså jobba på en hög nivå i världen. Hur är det i FN? Ja, hon, det var liksom ett otroligt... Hur känns det nu att lämna barnbarnen? Det är inte nyskapande att tänka så när man ställer frågor, tycker jag. Nej. Det var kast. Här ska du få 4 kommentarer. Eva Skog säger, gnocchi uttalas det. Johan Engman säger, min tanke är att man själv till exempel upptäcker Strindberg, så är det ju nyskapande för mig, inte i grunden nytt. Och det är ju precis. Och det är precis det jag menar med klassikerna. Det handlar ju om att bryta ny is ju för sig själv. Liksom. Jag har jobbat jättemycket med unga människor och presenterat dem för till exempel Strindberg. Eller Shakespeare. Eller någon annan. Och de har ju tyckt det var underbart att få frossa i det här och få spela de här långa pjäserna på 2,5-3 timmar. Och bara liksom gå in i den världen. För det är nytt för dem. Mm. Det kanske inte är nyskapande i samhällets eller populasens ögon. Men för mig är det i alla fall berikande och nytt. Va? Det är ju så de tänker liksom. Men det borde finnas ett annat ord för det som är liksom att bryta ny mark snarare än nyskapande. För nyskapande betyder väl ändå att man gör någonting som är nytt för oss alla. Ja, exakt. Men det gör det ju. Att det är kreativt, det bryter nytt land, ny väg. Alltså det är ju det de menar med nyskapande. Och om jag vill ge dig pengar för att göra någonting så vill jag att det ska vara nyskapande. För jag vill att mitt namn ska stå också. Så jag gav Peter pengar. Får göra den just det. Nu är vi på den projektgrejen. Det är ju det där som ligger i botten. Va? Jag var med och medverkade till någonting nyskapande. Mm. Ja, visst. Det är så tror jag att det är. Så det, men liksom, jag menar, det är klart, om man bara ska göra något nyskapande så kan man ju bygga liksom en stol av oxfilé. Det är ju liksom inte... Men det gör ju folk också. Jo, men det är inte så, det blir inte så bra bara för det. Det är ju liksom det som är grejen. Håkan tycker att du var snål med rödvinet. Det var därför du använde... Nej, det är vitvin. Ja, men det var ett skoj liksom. Vivi säger, hon känner att hon är originell, men med karbonpapper har jag hittat mitt sätt till nytänkande. Alltså, jag tolkar det som att du menar att du har börjat med att kopiera och sen liksom blivit originell. Och det är väl också faktiskt en slags metodik för att kunna göra något, att behärska liksom en grej. Vad det än är, så måste man liksom börja testa. Det är testa. Väl det där fake it until you make it. Ja, exakt. Alltså att man håller på och försöker lära sig grejer och så blir man... Men det är ju liksom sammansättningen av de olika grejerna som gör folk unika, om man nu strävar efter att vara det eller att vara på ett annat. Jag tycker att jag bara är en helt vanlig normal människa. Och det strävar jag efter att vara. För att annars så tycker jag det är svårt att kommunicera med andra människor. Ifall man på något vis är för udda eller för konstig. Va? Då, och därför är inte jag det. Nej, utan helt vanlig. Ja. Inget... Och det tycker jag, det strävar jag efter att vara faktiskt. Inget ovanligt alls. Nej, det strävar jag efter. Ja, det är jättebra. Man stelnar aldrig om man är en passionerad människa. Kommer aldrig att hända mig och inte heller dig, Maggan, säger Eva. Tack. Hon skrev tyvärr inte, du är ju en helt vanlig människa, Maggan. Nej, men vad fan, vi är väl alla helt vanliga människor, är vi inte det? Eller liksom, vad menar du nu? Nej, men jag menar att du är ju fantastisk, ett unikum. Jo, du är ju inte... men det är ju alla människor är ju unikum. Jo, absolut. Vi måste hjälpas åt så alla kan hitta sin absoluta potential bara. Det är ju det som är vår strävan, vår kollektiva strävan, Håkan. Att alla ska få lov att känna att de når sin potential. Ja, och och frihet att kunna liksom... välja vem de vill vara. Frihet och ledning och hjälp och nycklar och guidning och allting sånt. Det är jättesvårt. Jag dömer dig till total frihet. Då skulle du ramla ihop direkt och inte ha någonting att hålla dig i. Ja, du behöver inte döma mig. Det kan vi... Nej, men det är ett uttryck. Ja, jag vet. Humor, det är svårt också. Ja, men vad fan? Tycker jag. Hård dag för mig då. Man får inte prata, man får inte skoja. Man får inte... Offerkofta också en svår grej. Ja, men vad? Stickorna.
Ja, men det här är inte total frihet, det jag precis fick uppleva. Nej, men det... ingen kan stå ut med total frihet. Nej, men jag menar inte total frihet. Jag menar så här, att jag önskar för många människor att man kunde känna att man hade ett självförtroende och kunde liksom befria sig lite. Att man kunde inreda så som man hade lust, att man kunde göra i sin trädgård som man ville. Att man liksom inte behövde förhålla sig till regler och tips. Men nu gäller det ju också det att alla har ju inte, kan inte inreda, man har inte ekonomiska möjligheter. Nej, man nej, nej, nej. Trädgård. Man får ju jobba med det man har. Absolut, absolut. Men att våga göra det liksom. Så fint det här blev. Verkligen. Det går. Ska du smaka på detta? Jag tycker det smakar lite... Jag vet inte, Tark. Var du... Man ska hoppa in i munnen, har man hört. Ja, jag vet. Hur länge... Nej, men nu grönsakerna ska bli mjuka. Det här är ingenting farligt i detta. Nej, det är nej. Bara att det ska bli lite... Det är jättesvårt att tolka det där. Mm. Först smakar det lite oljigt, lite fett, lite för lite salt. Fast det är inte så mycket olja i. Nej, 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 nej. Och sen var det jättegott. Mm. Alltså först var det som en, var det lite grönsakssoppa och sen så kom det en härlig... Man kan nog inte hälla i så mycket mer salt, förstår du? Nej, det tror jag inte man ska göra. För att det kommer... Då blir det liksom... För den, det är inte så att den är undersaltad. Nej, så den, nu får det bara ligga där och fixa sig. Yep. Är det någon som vill säga någonting avslutande här nu om detta här? Jag vet inte om vi kom fram till någonting, men nyskapande är en svår grej. Ja, det är fortfarande ett lite diffust begrepp på något sätt. Det är ett diffust begrepp. Men man förstår ju att det är något som är ogjort sedan innan. Ja, jag bara menar att jag tycker man ska... ibland ställa sig lite frågor när man hör de här orden. För att det är lika diffust för dem som har skrivit det på blanketten som det är för oss som ska läsa det. Här kommer lite olika. Ja. Folk har sagt jättemånga konstiga saker här. Konstiga saker? Ja, men det är synd om det Peter och Håkan sagt ironiskt. Eva Skog har sagt vanlig. Johan Engman har sagt nytt ämne. Offerkofta. Ja. Men Eva Skog har sagt här. På mitt jobb finns det många vanliga människor. De dammsuger på torsdagar, har redan tagit in utemöblerna och börjat baka till jul. Just det, jag måste ta in dem imorgon, Eva. Och sen har Lotta sagt, vad tycker alla om 40% grädde i såsen? För mycket. Det låter jättegott. Eller? Om det bara är det så kan det bli lite mycket. Men du kan få lite vin och, eller buljong eller någon annan grej i också. Jag brukar ta matlagningsgrädde nu för tiden, faktiskt. Anna Bengtsson säger, vackert sagt, det är meningen med livet att fullborda sin potential i så stor grad som möjligt. Ja. Just det, det är nog det jag försökte mena. Att nå upp till den, alltså det är ju det. Vi måste hjälpa varandra att nå den till sin fulla potential så att man inte alltid bara är precis under ytan utan ibland får man bara sträcka ut. Mm. På den korta tid vi har på oss, det är rätt. För livet är ju det som pågår just nu exakt, hela tiden. Och då måste det liksom bara rinner ju på. Ja. Håkan säger att han älskar våra tokerier och har en fortsatt trevlig kväll. Tack, detsamma Håkan. Och Johan Engman undrar, när bestäms det nyskapande? Det är omöjligt att svara på, det märker vi. Det får du fråga de här som ger oss pengar. De vet när det har varit nyskapande. Ja. Tack för kväll. Men nästa vecka ska vi faktiskt prata om att sticka sig en riktigt god och varm offerkofta. Det kan jag lova. Ja. Är det det som är nästa veckas tema? Det här med att tycka synd om sig själv och framstå som offer och sådär. Mm. Hur långt kommer man på den strategin? Aha. Det ska vi prata om nästa vecka. Ja visst. Visst ska det bli kul? Det är lite adress i det. Nej, men... nu kan ju inte jag säga så. För att då, så nej då... men jag vet inte så mycket om det där. För att jag har inte stickat så mycket. Varken stickat på riktigt. Ja, men jag ska lära dig både rät och avia och hur man vänder. Ja, okay, det kommer okay. Det kommer att... Men med detta så säger jag att vi har gjort den här. Kerstin, hoppas att du är i alla fall trogen. Du är kokelång här. Mm. Hur gick det Kerstin? Blev det bra? Du lägger väl upp en bild sen. Ja. Vi lägger upp en bild sen. Mm. Och så äter vi, för vi har ju inte ätit... Vi åt ostbågar till lunch idag. Det var lite bråttom där. Det känns som att det var ingen bra taktik. Nej. Nej. Ja, då så. Jättetrevligt, som vanligt. Ja, ni är grymma. Du är grym. Och du är med. Jag är helt okej. Nu skiter vi där. Tack för idag. Allt kommer bli härligt. Puss och kram. Jag ska gå och stänga av knappen så du får liksom vinka länge nu, Maggan. Hej då! Hej då! Hej då. Jag vinkar till du har hittat den knappen där inne. Vad sa du? Jag vinkar till du har hittat. Ja, det är jättebra. Vinka på bara. Hej. Vinka på.